Och Sverige igen. Vellinge i Skåne är landets bästa skolkommun. Det visar en ny granskning som Lärarförbundet gjort och som presenteras idag. Det är 13:e året i rad som Lärarförbundet rankat Sveriges skolkommuner utifrån bland annat lärartäthet, elevresultat och hur många utbildade lärare det finns. Vellinge toppar alltså listan följt av Piteå och Nybro, och i botten av rankningen finns Ljusnarsberg och Lilla Edet. Nu gäller det att sätta skolan först. Vi ser här i vår ranking att långsiktigt satsande på lärarna, deras villkor, det ger effekter på elevernas resultat.